Truppgymnastik A är den grundläggande kursen för dig som är eller vill bli tränare inom truppgymnastik. Kursen passar dig som tränar gymnaster i alla åldrar. Här får du kunskap om alla tre grenarna, fristående, tumbling och trampett, för att skapa varierade träningspass och för att väva samman träningarna till en helhet. Inom fristående får du förståelse och verktyg för att jobba med rörelseskolning, koreografi, musikteori och svårighetsmoment. Inom redskap, tumbling och trampett får du kunskap om teknik, metodik och passning för att lära ut övningar som exempelvis rondat, handvolt, salto och frivolt. Du får också lära dig om smart och säker träning och genom praktisk koppling till athlete-centered coaching fortsätta utveckla ditt ledarskap.